Ja, det var det om Läkarpodden och om mässlingsutbrottet i Stockholm. De senaste dagarna har en man i Uppsala utsatt flera kvinnor för sexuellt ofredande. Mannen maskerar sig med munskydd och är fortfarande, så vitt vi vet, på fri fot. Och vi har med oss Katrin Pihl som är nyhetschef på Uppsala Nya Tidning. Hej Katrin och välkommen till Efter Fem. Hej! Du, berätta, vad vet ni i nuläget? Hur många är det till exempel som har blivit utsatta? Som polisen säger nu så är det ett 15-tal och de misstänker att det kan bli fler, för de har ju inte gripit någon än. Eller, ja, de har ett signalement som de har gått ut med. Och de har frågat efter flera vittnesuppgifter och sådär, så att vi får se hur det går. Vad är det för signalement de har gått ut med? De har sagt att det är en man som är 170-175 cm lång, mörkklädd, svarta skor, och att han har ett ljust munskydd över mun och näsa. Alltså ett sånt som man har i sjukvården typ? Ja, de som har blivit angripna har beskrivit det så, ja, som ett munskydd i sjukvården typ. Så. Nu ser vi samtidigt som du berättar en karta på de platser i Uppsala där man vet att han har angripit kvinnor. Var har han mest hållit sig rent geografiskt? Om jag har fattat rätt så har han varit ganska mycket i Luthagen, en stadsdel i Uppsala, och sen också Eriksberg. Men vi har också vittnesuppgifter från Gottsunda, något enstaka i Kåbo tror jag. Mm. Så att det verkar vara spritt över hela stan faktiskt. Mm. Men du, vilket tillvägagångssätt har han haft? Han har liksom kommit upp bakifrån vad jag förstår och tagit på kvinnornas kroppar, företrädesvis rumpa och mellan benen. Mm. Så att han har ju skrämt upp dem rejält. Och vad vet man om den här mannen? Ja, man har ju inte gripit honom så man kanske inte vet så mycket mer än signalementet, eller? Nej, inte i dagsläget i alla fall, inte vad jag vet. Utan det som de har gått ut med är signalementet, och det har de ju fått från de här tjejerna då som har antastats. Och det har varit tjejer i 20-25-årsåldern. Men du, säger ju det själv att de här kvinnorna, att det har varit väldigt skrämmande för dem. Det förstår man ju verkligen. Hur är stämningen överlag i Uppsala just nu skulle du säga? Det är många som har blivit angripna och man har inte gripit den misstänkta gärningsmannen. Nej, vi har ju varit, en reporter har varit ute på stan idag och pratat med folk och ja, unga tjejer då. Och det är ju några som är rädda, några är arga. En del säger att de inte kommer att gå ut och promenera med lurar i öronen för de vill vara beredda på att det ska hända något. Mm. Och sådär. Så att visst, det är lite otrygg stämning kan man ju lugnt säga. Stort tack, Katrin Pihl, alltså som är nyhetschef på Uppsala Nya Tidning.